Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag när jag spelar in den här videon så är det torsdagen den 20 september. Vilket betyder att om 4 dagar så är lilla Miriam 4 månader gammal. Det har gått jättefort men det har varit så himla roligt den här första tiden. Ja, vi tar det där. Det har varit helt underbart, tjej. Och jag tänkte i den här videon att jag skulle berätta lite om vilka saker som jag har tyckt varit de bästa och de sämsta för den här första tiden. Eller ja, egentligen kanske bara de här första månaderna, för vi har en del grejer som han kanske har använt mer senaste månaden som har varit väldigt bra. Men där känner jag att det tar jag inte i den här videon, utan lite mer så här första månaderna hemma liksom. Vad har varit skitbra att ha? Vad köpte vi som vi knappt har använt alls? Eller ja, men lite sådär bästa och sämsta köpen till en nyfödd bebis helt enkelt. Och jag vill bara säga det, att det här är ju helt utifrån min åsikt och vad som har funkat för Miriam. Alla bebisar är ju så himla olika. Så jag vet att vissa av de här grejerna, det är ju sånt som har varit ovärderligt för andra. Men som liksom vi inte har haft någon som helst användning av. Så det här är helt utifrån mitt perspektiv och vad som har funkat med Miriam helt enkelt. Men jag tänker att jag börjar väl med de bästa grejerna och sen så tar vi det lite mer negativa i slutet. Så jag skulle nog säga att det allra bästa i början, alltså första månaderna som vi använde, det var babynestet. Och det här är ju en sån grej som jag vet är lite så här, vissa använder det inte alls och vissa använder det hur mycket som helst. Vi använder det hur mycket som helst. Redan på BB så låg han och sov i den här. Sen när vi väl kom hem så hade vi den i soffan. Han sov alltid i den. När han skulle in i sovrummet på kvällen så bara lyfte vi över hela babynästet och la honom i sin vagga. Man kan ha den i sängen, man kan ha den på bordet, alltså den är så smidig för man kan ha den överallt. Man kan ta med sig den när man åker iväg, så har den ändå sin trygga plats att sova på. Babynästet har verkligen varit ovärderligt för oss. Vi köpte till och med 2 stycken i och med att han är en liten kräksbebis som jag har nämnt tidigare. Så blev den ju väldigt nerkräkad i början tills vi kom på att vi kanske ska ha en filt i babynästet. Så vi slipper tvätta babynästet hela tiden. Men i alla fall, vi skaffade till babynäst bara för att kunna liksom växla. Och då kunde vi också ha en som alltid följde med när vi skulle åka iväg. Och en som alltid var hemma. Så mycket, mycket bra köp om jag får säga det själv. En annan grej som var superbra för oss att ha första tiden var den här nässugen. Det här är ju en liten sån här näsfrida som märket heter, eller produkten heter. Det är en liten sån här mojäng som har ett litet hål här som man stoppar i bebisens näsborre och sen så stoppar man in den här röda delen i munnen och så suger man och så kommer snoret ut i den här tuben. Och ja, det tycker inte du om så mycket. Nej, det tycker inte du om så mycket. Miriam har sedan start varit väldigt trång i näsan, så det har fastnat mycket snor. Och speciellt liksom i början när han var liten fick vi använda den här typ varje dag, för att man hörde att han liksom, alltså det lät väldigt mycket när han andades, för att det liksom satt massa snor i vägen. Så då använde vi den varje dag liksom. Nu behöver vi inte använda den lika ofta, för nu fastnar inte lika mycket snor. Men som sagt, första månaderna var den här guldvärd. Yes, vad har vi mer? Jo, det här är väl ganska självklart med tanke på att han är en kräksbebis, men en kräkis här. Superbra, vi använder våra hela tiden. Han kräks fortfarande ganska mycket, så vi har alltid de här nära till hands. Men de är även smidiga att ha till exempel, åh gud jag bara tappar dem. De är även smidiga att ha till exempel på skötbordet ifall man vill ha lite extra skydd. Det hade vi mycket i början. För att då kunde han både, varför ser du så glad ut? Då kunde han både bajsa och kissa mot oss. Och då för att inte hela tiden behöva byta skötbords, alltså det som mjuka som ligger på skötbordet. Så var det smidigt att ha de här, så kan man bara kasta dem i tvätten istället för hela skötbordsunderlägget. Heter det där?
Ja, ni fattar. Väldigt bra att ha. När vi insåg att vi hade fått en kräksbebis så köpte vi 100 stycken sådana här. Och jag kan säga att det gör faktiskt inget att vi köpte så många, för de går åt som smör hemma hos oss. Har man inte en kräksbebis då kanske det räcker med 10 stycken. Men för oss som har en kräksbebis så är det jättebra att ha många, så behöver man aldrig oroas för att man inte har nya rena nära till hands. Men eftersom Miliam är så glad här nu så tänkte jag att jag kunde visa nästa favorit. Och det är ju babysitten. Hej! Tjena! Får du också vara med på videon? Den här har vi haft så mycket användning av. Han har älskat den sen vi introducerade den första gången. Och han älskar den fortfarande. Den är dessutom också väldigt så smidig att ta med sig. För det blir ju, alltså det blir lite annorlunda när man lämnar hemmet. Man åker någon annanstans, man lämnar sin lilla bubbla där man har koll på allting. Och så måste man liksom få in de vanliga rutinerna även någon annanstans. Och just babynest och babysitter, det är sådana grejer som det är smidigt att ta med sig. Det är inte jättestora grejer. Men som är väldigt bra att ha. För babysitter är speciellt typ om man ska iväg någonstans och käka. Ja, men då sätter man bara honom bredvid när man äter, så är han nöjd där. Då behöver man liksom inte se till att han sover eller sitta med honom i knät samtidigt. Men då ska jag också nämnas att Miliam är en bebis som har varit väldigt nöjd på egen hand ända sedan start. Jag vet ju att det finns många bebisar där ute som bara vill vara nära och som inte vill sitta själva. Och då är det inte säkert att det funkar med babysitter eller babynest. Men som sagt, vi har haft väldigt tur på det sättet, så Miliam har liksom alltid tyckt varit väldigt kul även att sitta själv, bara vi är i närheten liksom. Så det har varit jättebra för oss, definitivt ett av de allra bästa köpen. Om vi ska fortsätta lite på tema smidighet så har vi även den här. Det här är vårat babyskydd, och det som är smidigt, det är de här. Det här är adaptrar till våran barnvagn, vilket betyder att vi lätt kan ta ur babyskyddet ur bilen och klicka fast det på barnvagnen. Och det har också varit väldigt, väldigt smidigt att ha det så. Så det är jag också jättenöjd med. Och även babyskyddet överlag har vi varit väldigt nöjda med. Det kommer från BeSafe och det är deras, jag kommer inte ihåg namnen, men det är den som heter typ X1 någonting som vi har. Och när vi ändå är inne och pratar om vagnen så tänkte jag att jag skulle tipsa om en till grej som vi köpte till vagnen. Vi fick ju Miliam i maj och sen så var det ju den här superheta sommaren. Och då behövdes det ju såklart solskydd, alltså något typ av skydd om man skulle ut med Miliam i vagnen. För annars fick ju han solen rakt på sig. Vi har ju liksom den här som går upp, men det, liksom när solen kommer från alla möjliga håll då hjälper inte det så mycket. Jag tänkte att jag skulle visa vad vi köpte. Här har vi då våran vagn som vi för övrigt också är väldigt nöjda med. Men det är ingenting som jag liksom har med i den här videon. Dock så vet jag att det är några som har frågat om vagnen, så jag tänkte att i någon vlogg framöver så ska jag göra någon liten så recension av den här vagnen. Men inte idag. Hur som helst, det här som ni ser här, det är en vagngardin. Och det tyckte vi var supersmidigt, för man ska ju absolut inte hänga filtar över vagnen, för de hamnar så här och då blir det jättevarmt där inne för bebisen, vilket är jättefarligt. Men den här, det är ju som en filt som har UV-skydd 50. Och den, vad heter det, knyter man fast i, alltså så här, så att den spänns upp, vilket betyder att det kommer in luft på båda sidorna samtidigt som det skyddas, barnet skyddas från solen över nästan liksom hela vagnen. Och det här tyckte vi var supersmidigt, för vi har även ett sånt här paraply, men grejen är att sätter man paraplyt här och så kommer solen där, då måste man flytta paraplyt. Och så svänger man och så hamnar solen där och så måste man flytta paraplyt. Paraplyt funkar ifall barnvagnen bara står still, men när man är ute på promenad så är det totalt värdelöst om ni frågar mig.
Jag vet ju att vissa vagnar har ju en väldigt bra så sufflett som går ner. Den här vagnen har ingen så jättelång, så därför behövde vi lite extra skydd. Och då var den här vagngardinen superbra, för då blev det verkligen att det täckte solen nästan hela tiden. Men det kom ändå in luft och sådär. Det enda som är lite irriterande är ju att man ser inte barnet när man har en spänd. Eller alltså, man får ju gå och liksom titta in så hela tiden. Vilket kan vara lite irriterande att inte se honom hela tiden. Men det är det enda liksom negativa. Men det är definitivt det bästa så skyddet mot solen. Gud, jag pratar för fort. Mot solen som vi har haft. Det sista jag har att visa er från de bästa köpen är lite klädesplagg. Och då till att börja med så vill jag prata om Omlott Bodies. Vi köpte nästan bara Omlott Bodies i de minsta storlekarna. För jag hade hört att det var väldigt bra till de mindre. Och jag håller med. Så himla smidigt, eftersom då, för er som inte vet hur Omlott Bodies funkar, så är det ju liksom, ni ser, nu har jag varit fast lite. Ni ser att det knäpper så här runt, så då blir det att man knäpper upp hela, okej, det gick inte bra att visa. Man knäpper upp hela bodyn helt enkelt, så då kan man liksom lägga hela den ner. Sen lägger man bebisen på och så bara stoppar man i armar och sen knäpper nere vid skrevet. Och det är supersmidigt att slippa hålla på och lyfta på huvudet och sådär. Nu är det absolut inga problem att liksom lyfta på huvudet och dra på bodies. Men jag tyckte första, alltså i början när vi ändå använde sådana bodies, det var, jag tror inte vi hade något sånt plagg i storlek 50, så det var nog först när man började använda 56 som vi provade några sådana plagg. Och även om det gick bra så kändes det, alltså, för då var ni inte så himla så stabil i nacke och sådär, och huvudet är lite såhär, och då kändes det lite läskigt ändå att dra på det. Så Omlott Bodies har jag verkligen gillat, och det är någonting vi fortfarande använder mycket. Jag tycker de överlag är ju de smidigare att ta på och av. Faktiskt. Eller kanske inte ta på, för nu går det nästan snabbare att ta på bodies som inte har omlott knäppning, för då är det lite mer att knäppa. Men att ta av så är det smidigare, och vi får ju göra ganska många ombyten varje dag eftersom han spyr ner sig mycket. Och då tycker jag fortfarande att de är väldigt, väldigt smidiga. Men det som jag har älskat allra mest tror jag, det är Kappahls pyjamasar med dragkedja. Jättebra att de är långärmade och långa i bena. Speciellt nu när det börjar bli lite kallare, för vi har ganska kallt i vår lägenhet. Så ligger han liksom barbent på nätterna så blir han jättekall. Så då är det jättebra med långärmade pyjamasar. Men framförallt då själva knäppet. Alltså den är så himla enkel att ta på och ta av. Jättesmidigt när man liksom, nu vaknar han som tur var inte på natten. Så han sover hela natten till morgonen. Men när han gjorde det, vakna på natten, då var det väldigt smidigt när man liksom skulle byta blöja och så. Jag tror jag hade 4 stycken sådana pyjamasar i storlek 50-56. Och när han växte ur dem så gick vi direkt och köpte 4 till i 62-68. Vilka är de som man har nu, och vi kommer absolut köpa i nästa storlek sen också, för vi älskar dem. Då var vi färdiga med det positiva, så då kommer vi till det negativa, och jag har inte så mycket negativa grejer, men det är bara överlag lite sånt som vi inte har fått så mycket användning av, eller som jag tyckte liksom kändes lite onödigt, att det hade vi inte behövt köpa om vi visste om det. Vi börjar med det absolut sämsta köpet om ni frågar mig, och det är våran babywatch. Vi köpte en babywatch från Motorola, köpte det på Ullared. Först när vi kom hem så insåg vi att det var som man sätter i väggen. Och det är väl framförallt det som är riktigt värdelöst. Nu har vi inte haft något som helst behov egentligen av någon babywatch. Jag kan tänka mig sen när han blir större och flyttar in i sitt rum, då kommer vi säkert vilja ha en babywatch, men då kommer vi inte använda den här. För som sagt, den kan man bara sätta i väggen, och då måste man alltid ha ett vägguttag i närheten, både för att höra och där han är, vilket är jätteosmidigt. Plus att jag har testat den här en gång sedan han kom. Det var någon gång när han hade somnat på sängen, och så skulle jag ut och jag tror jag skulle passa på att städa lite, och så ville jag ha stängt i rummet så att katterna hoppar upp, och då provar jag den här, och då funkar den inte ens, den står bara och pep. Ska ni köpa en babywatch så skulle jag nog inte rekommendera den här i alla fall, för
Vi kommer inte ha någon som helst användning av den. Ett annat så dåligt köp för oss, men som jag tror är ett superbra köp för andra, det är, ja, nu ser jag den här helt knäpp ut, men det är våran bärsele. Vi köpte en bärsele från Ergo Baby och vi har inte haft någon som helst användning av den. För det första så har ju han liksom kunnat ligga på egen hand utan problem, så vi har inte haft det behovet att vi liksom måste gå och bära runt på honom hela tiden för att han ska vara nöjd, vilket ju vissa kan ha. Men vi har inte haft det behovet, så då har man inte liksom behövt någon bärsjal eller bärsele på grund av det. Nu när han var större så bestämde vi oss för att det kanske kan vara smidigt ändå, vi kan prova den liksom. Men saken är den att Miliam, han hatar att ligga i den positionen att han ligger liksom med magen mot oss. Alltså så här liksom. Han har gjort det sen start, han gillar inte att ligga på mage helt enkelt. Nu, det har blivit bättre, men det är fortfarande inte att han tycker om det så mycket att han vill sitta i en bärsele och sitta så hela tiden. Då blir han galen, han avskyr det. Så den gången vi testade den och liksom, ja men vi kanske ska börja använda den. Men alltså nej, han blev skitsur direkt för han ville inte sitta i den positionen. Och det är inte förrän de blir äldre som de kan sitta utåt liksom. Så än så länge har vi inte fått någon som helst användning av det. Förhoppningsvis så kan vi få det sen. Nu var det inget kul att sitta där längre utan att få uppmärksamhet. Men hur som helst, än så länge har vi alltså inte fått någon som helst användning av vår bärsele. Men förhoppningsvis när du blir lite äldre kanske vi kan få det. När du kan sitta framåt och sådär. Vi får se. Ett så onödigt köp skulle jag säga. Inte för att vi inte har använt det, men mer att det hade kunnat funka lika bra med vad som helst. Lite sånt köp är de här skydden till skötbordet. Som jag nämnde innan så kissar de ner det väldigt mycket. Eller bajsar ner det eller sådär. Vilket betyder att man får byta ganska ofta. Och precis som jag sa innan så har ju vi då extra skydd istället. Så även om den här är jättesöt och fin så blir det att vi täcker den med kräkisar för att inte behöva tvätta dem där hela tiden. Så även om de är fina och vi har använt dem så kändes det som ett ganska så onödigt köp. Det hade lika gärna kunnat funka med en vanlig liksom frottéhandduk eller vad som helst. En till grej som absolut inte har kommit till användning än, det är hans snutte. Han är ingen så snuttig person, eller i alla fall inte. Alltså han har använt napp en del. Nu är det tummen som gäller väldigt mycket. Eller bara liksom suga typ på kläderna, alltså sina kläder. Men sådana här snuttar har han aldrig varit särskilt intresserad av. Vilket jag kan tycka är lite tråkigt, för jag tycker det är lite mysigt så här med en snutte. Men han har inte varit så intresserad av det, så det var också lite så onödigt köp. Det sista så dåliga köpet, fast det är, alltså det är lite svårt att säga att det är ett dåligt köp, men vi köpte ju lite så varmare kläder även i de minsta storlekarna eftersom han skulle komma i maj. Vi visste ju inte när han skulle, alltså vad det skulle vara för väder och så då, för det är ju lite så här risky. Och så tänkte vi så här, men till kalla sommarkvällar och sådär. Nu, visserligen så fick vi en extremt varm sommar i år, så det är väl lite därför kanske som det kändes som ett onödigt köp att ha varma kläder. Men sen överlag, behövde han extra värme så tyckte vi det var smidigare att bara lägga på honom en filt. Än att liksom hålla på och ta av och på kläder när de är så små. Nu har han dock börjat använda lite så varmare overaller, men det är också för att nu, sen han blev några månader äldre, så gillar han inte att ha filtar på, så han sparkar av sig dem. Så i princip när han lärde sig att sparka av sig dem så funkar inte filtar så bra längre. Så nu har vi liksom behövt ha varma kläder på grund av det. Men om de inte sparkar av sig det, då funkar det ju bra med filtar och så också. Och där hörde ni var allting som vi hade att bjuda på idag. De bästa och sämsta köpen till en nyfödd bebis helt enkelt. Innan vi avslutar tänkte jag bara ställa er en fråga. Jag kom att tänka på det i och med att jag skulle göra den här videon, att jag har inte pratat sådär jättemycket om typ första tiden efter förlossningen, hur jag mådde, hur första tiden med honom var. Jag har ju vloggat lite från första tiden, men jag har inte direkt suttit ner och pratat om det.
Så jag tänkte höra, är det en video som ni skulle vilja se? För jag har ju gjort min förlossningsberättelse, men där pratar jag ju bara om fram tills han föddes. Sen pratar jag ju ingenting om typ hur det var på BB, hur första tiden med amningen var, hur kroppen var efteråt. Liksom såna grejer. Så är det någonting ni skulle vilja se? Jag tänker jag lägger en omröstning här så kan ni få rösta. Och sen om ni har några speciella frågor, något ni undrar över, så kan ni ju ställa dem här nedan så kan jag svara på dem i videon. Om det nu är så att ni vill se en sån video. Ja, let me know. Men annars så tackar vi för oss. Ge gärna en tumme upp om ni har gillat den här videon. Och sen så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!